dubbeldäcket av Romulo när han vrider in den där med högerfoten. Precis när jag säger att Djurgården ser säker ut så är det lite snabbt passningsspel. Det är ett tillslag från... Svensson. Romulo. Ja, det där är jättefint. Ja, det är så elegant. Ifrån Romulo fram till Fredrik Torstenberg. Romulo. Ja du Andersson, det här är en matchinledning nu. Ja. Ni lyckas inte hitta tillbaka, här är Alex. Han har Romulo med sig, men det är bara han också. Ska han fortsätta spela den bollen mot Romulo? Han gör det, Romulo. Ur vinkel lite grann, skjuter ändå! I mål! Lyfter in bollen mot Ivan Khalili! Och bra räddning av Walter! Ja, fin försök igen. Jättefin passning från Romano. Och så rör han sig strålande. Stunda Skarvas! Räddas på mållinjen. Oj, så nära ledning för Hammarby. Som alla sånt. Alex, Romulo sticker. Romulo kommer att smalla också. Målen kommer också fram mot Romulo. Romulo med en jättekans! I mål! Han gör sitt andra mål för kvällen, Romulo! Som sannoliken hittat målformen. Hammarby låg under med 2-0. Har vänt. Tre raka mål! Det var 3-2 på ledning i det här derbyt. Ja, det är riktigt bra boll. Slagen av Alex här och Unne Larsson chansar lite grann. Och här Dibba. Ja, Dibba för kvittering! Och en stor Ellegård med en räddning som är utan högsta märke, bästa märke ifrån dansken. Oj, oj, oj. Bra. Är det en ny straff? Ja, men det är det! Vad är det här? Det är tredje straffen idag. Jag tror även att den här är korrekt dömd. Men vad ovanligt. Det är jag hela tiden på väg fram. Romulo dickar. I mål! I mål för Hammarby som leder med 1-0! Det är en slumpchans som dyker upp. Och Romulo, han fördubblar sin målskörd den här säsongen med det där målet. Dyker upp som gubben i lådan. Och det är mycket, mycket olyckligt för målvakten Pistrowski som är på väg åt fel håll och halkar lite grann i vätan och blir chanslös när den där nicken kommer. Igen för Hammarby till Romulo. Romulo ska komma ett läge här. Sebastian i ribban! Han är på bollen tror jag, Abrahamsson, så det är hörna. Ganska nöjda med det de har fått se här i kvällen. Framförallt var det stort på Sipopan. Romulo. Aron. Bra läge. Bra Persson. Romulo tappar bollen. Får ändå frispark. Toss väldigt snabbt av Persson. Då slår den på yta. Det här kan bli farligt. Romulo kommer in i mitten. Kan avsluta! I mål! Frispark av Hammarby som ger den här möjligheten. Och Romulo, han behöver inget perfekt avslut. Han får ingen perfekt träff. Den här bollen hoppar in bakom Johan Wieland för 1-0 Hammarby. Ja, det är Johan Perssons mål skulle... Men bra till Alex. Tillbaka till Romulo. Romulo tillbaka till Alex. Alex har skottläget i år. En utmärkt räddning av... Kaj breddar. Ja, det är en stor för överstegare. Romulo, väldigt...
målen vidare till Alex som försöker trycka sig förbi. Gör det också och skjuter i nätet fast utanför. Riktigt fint spel. Kennedy Bakayoglu ska slå in den här hörnan. Romulo! Över ribban. Mycket nära på andra bollen. Inlägget kommer här. Hallberg och bollen fram till läge! Men utanför. Ja, det var en stark vändning då. Ska de lyckas igen. Här kommer Johan Persson. Fint hammar. Då har vi Söderqvist igen. Han är på väg igenom. Får faktiskt sitt skott från distans. Av Romulo den här gången. Svensson, Romulo, Rassen, vad kan hitta på här? Ja. Han har inte kommit till så mycket som kanske önskade och hoppats. Alex lägger bollen till rätt och skjuter. Ska det vara straff? Romulo vänder upp, spelar i Svensson. Första hindret för vår Spelberg Dalensen. Romulo vänder upp, håller också Solens inlägg. Boxar undan, Bakayoglu förlänger. Romulo spelar Smarason. Romulo igen, har Bakayoglu med sig här ute. Målen går till kaptenen. Gavlevallen. Målen har kvitterat i Gävle. Målen kvar i spel, Smarason. Romulo sticker. Släpper väldigt fint att titta på Alex och lurar. Uppdel på natten som håller om Smarason som sticker på djupet. Romulo upptäcker någon mer där borta. Melker Hallberg nämligen som tar emot bra. Tar med sig bollen också. Ja, bollen. Och Hammarby kan försvara sig. Och får upp bollen mot Romulo. Romulo vänder på spelet på Kennedy Bakayoglu. Bra tryck från Hammarby. Inlägget kommer här. Romulo nickar. På Sävarsson som får hämta bollen. Romulo. Romulo mot Amin Nasiri. Matt Manielsson som började bäst. Med lite slarvigt emellan och till passet. Kostenbö. Vinner den där. Framför Jesperman. Romulo. Gör det här väldigt bra, de smarrar som med sig. Så, de har inte riktigt senaste 10 minuter på jorden. Hammarby fått bra koll på Göteborgs spel också. Så det märker sig nog. Inkastet såklart behöver lite tid att lära känna sin omgivning. Och då kan de här extra ytorna passa extra bra. Romulo glider förbi Ishizaki. Har Smarason utanför. Långt inkast. Får vi se Johansson är högst på. Bra Smarason sen. Romulo med klacken. Sävarsson upp mot Romulo. Dibba sticker på djupet. Och släpper kort. Fortsätter själv och så släpper han mot Israelsson i nästa läge. Kan hon ha vapen framåt? Här har han bollen. Romulo. Han lägger en boll mot Khalili som är bra. Dömt allra mest i år. 17:e matchen här idag. Romulo. För Hammarby.